3 som jag tycker egentligen, det är ingen liten lag vi snackar om. Är det Göteborgsregler? Eller? Det är Göteborgsregler, det har ju att göra med att det är ett divisionssystem då. Och att man vill undvika helt enkelt att man toppar liksom det sämre laget för att så. Fast det är anmälningsserien då. Ja, nu blir det ju det, ja. Men och då kanske man behåller rätt, alltså det matchar inte. Nej, jag tycker det är jättejobbigt och men och det är ju en bra aspekt liksom. Jag bara förklara varför den har funnits. Kanske är det så att man ska plocka bort det nu när ändå man väljer ju nivå förutom i högsta serien. Ja. En kort inflikning på målvakterna där vi försöker få våra utespelare att träna målvaktsspel för just med tanke på att skador och annat. Även om vi har 2 målvakter så kan båda vara sjuk. Och så att det gäller åtminstone att de har någon grund, några av utespelarna att kunna stå i mål. Och flera av i Portugal då, de har varit målvakter jätteofta när de var mindre. Men sen har de lagt till ett åt sidan. Men jag försöker få med övningar där de måste agera målvakt på något sätt. Det pratar inte om att göra 100 slängningar höger och vänster utan rörelse och våga bara ta emot bollen med händerna. Liksom. Det finns ju en backup där och det kanske väcker ett intresse någon gång också. Det vet man. Jag tror vi ska gärna sätta punkt för den delen av detta. Vi kommer tillbaka till det här med tävlingssystemet och era praktiska problem. Än så länge är vi liksom i ideal spelarutbildningsperspektiv. Där får man tillåta sig att vara i alla fall en liten stund. Sen kommer vi tillbaka till verkligheten där liksom allt ska liksom fungera. Men så nu har vi pratat i alla fall om det här med grundutbildning versus specialisering och positionsanpassad träning. Och jag säger att ja, grundutbildning absolut upp till 15. Sen senior, den är väldigt positionsanpassad, specialiserad. Ni befinner er någonstans mitt emellan och det är det ni ska hantera. Typ så. Sen finns det ett annat sånt här ytterlighetsförhållande. Om man då väljer liksom, vad ska vi träna på här nu under försäsongen till exempel. Ja, då kan man ju välja övningar som utvecklar, kallar det individen. Så. Individen blir bättre på att passa bollen eller blir bättre på att pressa eller något sånt där i sitt individualistiska sammanhang. Eller så kan man välja att träna kollektivet, laget ska spela på det här sättet. Med högerbacken av bollen så ska ytter visa sig där och så passar man där. Det är en spelidé. Hur ska vi som lag spela? Det är ju den andra ytterligheten. Ja, och så tänker jag, vad är det för övningar vi ska träna på nu då? Ska vi ha fokus på de individuella skickligheterna eller ska vi ha fokus på spelidé? Det är den andra liksom funderingen man kan fundera på då. Så exempel då på individuella färdigheter, det är passa, skjuta, nicka. Det är ju liksom, jag lär mig saker. Spelidé då, det är ju hur vi gör tillsammans, hur vi ska agera tillsammans. Och frågan är, hur mycket av varje? Ni kan väl ta 2 och 2 eller 3 och 3, lite smågrupper där runt bordet. Diskutera lite. Hur ska vi vikta detta i juniorfotbollen? Det tar oss någon minut eller så.
Precis som du säger. Men Tommy försäsong är ju ändå inte Ja, ska vi samla ihop oss kring den frågeställningen? Ja, vi börjar på det här bordet. Är det någon som vågar kasta ut ett svar här? Okej då, kom igen. Jag sa 30-70. 30 individuellt, 70 spelidé i juniorfotbollen. Kommentarer på det? Ja, det är ju fel. Det är fel 50-50, alltså. ja. Vad säger du? 50-50. 50-50 Och det är rätt. Lagom. Med 50-50. Vi kommer till 46-sats när vi sa att det är otroligt viktigt att fortsätta och hålla igång individuella. Alltså både lyfta de som inte är där men också lyfta de som har en spetskompetens ännu mer. Men laget är ju allt viktigare. Alltså spelsystemet hänger ju ihop då. Men vi skulle ju snacka ideella, eller liksom ideala. Vi har ju det bästa du kan tänka dig nästan. De är ju redan färdiga. De kan ju stå en pass, de här killarna som är 16-17 år. De har jobbat med det sedan de var 2 bast. Jo, jag håller med. Men spelidé har de inte hållit på med något. 0-100. Ja, jag jobbar enbart med spelidé. Det är andra Vi skit. tar ett snack i pausen. Ja, Men nu kommer upp på elit nu. Vad ser vi när vi sätter oss framför en allsvensk match? Hur i helskotta kan de spela bollen så dåligt? det är ju för att de har fel material. Gubbar som inte borde vara där. Ska vi ha det ideala så kastar in 60-60 då? Ja, det är lagom. Ja, det kan jag hålla med om. Den kan jag köpa. Vi hade en lite kort diskussion om det här just med individuella färdigheter, om det påverkar spelet så, eller vad det är blandat. Vi hade några exempel, om vi har ytterbackar som är väldigt enfotade så, och de måste vända upp varje gång bollen kommer på fel sida, då påverkar ju det spelet. Om man har en idé om att vi rullar på backlinjen och kör på kanterna, måste man varje gång vända sig om för att lägga passningen, då sabbar ju den individuella färdigheten, sabbar ju spelet kapital. Men så är det, och du måste ju ha någon form av individuell skicklighet för att kunna liksom klara och spela på något sätt. Så är det. Motsvarande även har vi några killar som spelar väldigt ofta forwards som måste vända upp på rätt fot varje gång, även om det är nästan öppet mål. De törs inte tåa in den med fel fot. Eller så. Men jag tycker, nu blir jag lite arg på det här. Det finns inte rätt eller fel fot. Vi har 2 fötter och de ska vi jobba med. Många gånger är faktiskt nu ska vi bara sticka in, vi som tränare tyvärr, eller ledare eller publik runt omkring, vi sätter liksom den stämpeln att man bara har en höger eller vänster, och det är framförallt vi tränare som ska jobba med bägge fötter, alltid. Det var bara en kommentar. Men det var det jag menar.
de bör ju träna alla övningar mer och mer för att bli bra på båda, eller åtminstone bättre på den sen. Kristoffer får höra. Just att säga det med båda fötterna. Alla har ju såklart en bättre fot. Så är det ju. Men jag kör väldigt mycket med målvakter. Och när jag spelade själv körde vi väldigt ofta en uppvärmningsövning. När man är helst 3 stycken då. Att man står i mitten utav målet. Får en passning, tar emot med vänstern, ut med vänster, får tillbaka med höger. Det märker jag ju, alltså det tar 2-3 veckor och vänsterfoten som det oftast är så mycket bättre. Och det tjänar du 1 sekund, 1,5 sekund. Vilket kan vara mål eller inte mål liksom. Så det är aldrig för sent? Det är aldrig för sent, nej, för det går Även så om fort att det lära bästa sig. är ju att man har fått det i rätt ålder. Ja, på det är något det. sätt. Men det är aldrig för sent. Det är spännande tycker jag att hitta övningar som är individfärdighetsutvecklande men sätta dem i ett sammanhang där du har en taktisk pryl. Det tycker jag är lite kul. Va? Du kan förklara att nu är passningsövningen som är lokal men så här hänger den upp på banan. Så det finns ju hela vägen som du säger. Du är ju vinnare där Johan, när du Ja. tänker så liksom. Och det är också Exakt. viktigt ibland att tänka på hur man lägger, alltså hur nyttjar du planen? Alltså försök och tänk liksom på att nyttja den alltså så som vi spelar även i övningar. Det underlättar, man behöver inte göra det. Man behöver inte gå ner för mycket i detalj, för ibland behöver man ju på grund av plantillgången så behöver man lägga den på ett annat sätt. Men har de tankarna, då sätter man ändå spelaren i den positionen som den har naturligt. Alltså jag kan göra en väldigt smal plan och så spelar jag liksom höger mot vänstersida, alltså 5 mot 5 över hela plan. Bara för att de ska få jobba, ytterback och yttermittfältare ska få jobba ihop och så gör man det åt bägge hållen. Exempelvis, så att jag tycker det är en smart sak. Och där tränar man då förutom sin individuella färdighet också spelförståelsen då som vi har sagt. Det är ju teknik och spelförståelse det hänger ju ihop så att säga. Ja. Så att kunna träna både och, absolut, där har vi ju lösningen egentligen. 60-60 så. 60-60 så, Men- eller 100-100. Ja. Bara ett tänk där. Gå gärna hem och analysera detta i er. Hur gör ni? Alltså ta ett par veckor och titta på träningsprogrammen. För det är oftast inte så som ni sitter här och säger. Jag har råkat ut för samma sak. Man har analyserat mycket försvar och anfall. Då visade det sig att jag trodde jag tränade 50-50. Jag tränade 20% försvar och 80% anfall. Så att jag gärna rätt. Ett bra tips. Okej. Som ni kommer att märka här så vi kommer inte ge er så mycket svar. Utan vi kommer bara mer att belysa liksom vad ni har att bolla med här. Eller vågar du kasta ur det rätt svar där? Ja, jag har rätt svar. Du har rätt svar. Mitt kontonummer är 144858. Nej. Det kanske inte finns något rätt svar faktiskt. Jag tycker inte det finns något rätt svar, men jag kan säga det att om man går in på hur en vanlig träning är uppbyggd oftast, så lägger vi ju ganska mycket, så som juniorfotbollen när jag har tränat så jag har lagt oerhört mycket vikt vid tekniken och grundfärdigheterna. För de är inte färdiga, de har oerhört långt kvar. Jag har lagt jättemycket tid för det. Sen så har man gjort så också, om man tittar på en vanlig vecka, ju närmare man kommer match, desto mer börjar man ju jobba med spelsystemet och hur ska vi spela i den här, alltså inför den här matchen. Så att det där är lite, jag har nog lite svårt, men jag närmar mig nog, jag skulle inte gå över 50-50 alltså, det hade jag inte gjort. Jag lägger mycket tid på den individuella skickligheten, jag tycker det är roligt att träna också. Sen är ju som sagt det bästa man kan göra det tillsammans. Så den här drillövningen, dess tid det är inte rekommendabelt i junioråldern att göra för mycket drill. Däremot att ha passningsövningar i ett sammanhang, då tränar du både och. Och det är ju den typen av övningar, det är ju där vi bör vara i juniorfotbollen. Och det är det jag hoppas att vi ska kunna ge några exempel på här på träningen sen också då. Okej. Sista grejen här som jag pratar lite om då, det är det här med organisation. När ni gör er träningsplanering, för vi är inne på träningsplaneringsblocket fortfarande. Och då tänker jag, det här med organisation, spelar det någon roll? Och då vill jag börja och föra en mängddiskussion. Hur mycket ska vi träna, tänker jag, i den här åldern? Notera nu här att i vår
gammal modell så säger vi att det är okej att specialisera sig. Det vill säga, du har inga andra idrotter kanske att ta hänsyn till. Du tränar bara fotboll. Är det under tävling eller försäsong? Jag tänker nog generellt liksom, under året. 3-4 gånger. 3-4. Vi har 4 aktiviteter kan man säga. Under 3, 4. Och det jag vill uppmärksamma är hur många av era spelare är det som har någon form av skolfotboll? Många. Ganska många, va? Eller hur? För det finns ju antingen finns det ju NIU då. Och då tränar man ju 3 pass i veckan i skolan. Eller så finns det ju det som kallas profil. 2 pass i veckan. Det är ju den här perioden man tränar som mest fotboll i skolan kan man säga. Några har ju på högstadiet. Men det vanligaste är gymnasiet. Och det tänker oftast inte vi som klubbtränare på. Så om ni tränar 4 pass, då har förmodligen era spelare 7 pass. Om man säger under veckan. Som man ska ta hänsyn till. Men har alla det? Nej, det har de ju förmodligen inte då. Och det är ju det som ställer till ett problem. Så då kan ju inte ni säga att det räcker vi träna 2 gånger i veckan för alla har skolfotboll. Det går ju inte för, då är det 3 eller 4 som inte har det. Så liksom, så hur ska man göra då? Ja, men man kan ju samtidigt inte bara liksom säga nej, alla ska träna 4 och då blir det ju 4 till 7 pass, eller hur? Så på något sätt måste vi liksom få med oss det in i vår planering och hitta sätt som inte kväver spelarna. Men Är det någon som har en lösning på det? Alltså, när man lyssnar på de här som blir riktigt bra, de som är Augustinsson och Gulett eller de här, det är löjligt mycket de måste träna själva. Alltså, då får de till att verkligen gå ut och träna. Vill du bli riktigt bra så måste du träna förutom fotbollen också. Ja, men, och så är det ju. Ska du bli riktigt bra och då räcker det inte med att organisera träning. Då måste du ha sån så här spontan liksom den aspekten också. Absolut. Jag var på föredrag med Lisa Ek. Hon har opererat knät 2 gånger tror jag. Hon berättade att hon var ju landslagsspelare i fotboll och hockey. Och en sån spelare som alltid ger järnet. Så hon åkte liksom ibland ifrån fotbollsträningen till hockeyträningen. Och tränaren var ju, fan gött du är här. Och så gick in och körde så här, va. Så jag fick rådet att det är skitviktigt för tränaren, för hon lyssnar aldrig på sin farsa. Att ta det här snacket med spelaren. Så vi hade en spelare hos oss som gick över och tränade med killarna 1 dag i veckan. Och då sa vi till henne, ja men då stryker ett av våra pass. Nej, du kommer att få dina 4 pass, det räcker. Och det är samma med de här som går i skolan nu då. Att man tar ett snack med dem individuellt. För några, vi erbjuder då 4 pass i veckan. Men vi gör upp ett schema här. Hur har du det när kör ni tufft i skolan? Vi har ju i Önneröd där så hade de idrottsprofilen och körde de tisdagar. Då hade vi ingen träning som tur var. Men hade vi haft det och de kommer och säger fan jag är trött idag. Men självklart stå över. Du får, i mitt huvud så har du en aktivitet en dag. Det är ju inget problem med de spelarna. Ja, det låter ju kanon. Ja, när jag gick på gymnasiet så hade jag 2 pass i veckan med skolan. Samtidigt hade jag 5 pass i veckan med kviding. Och där är de flesta skolorna, vad jag vet i alla fall, de är ganska professionella och säger att du kör 5 pass i elitsatsning. Är det tufft för dig? Ja, ta bort det till skolan då. Det räcker att man kommer dit och står och trixar lite. Det bryr de sig inte om. Utan de ser att klubben är alltid det viktigaste. Och samma sak ser klubben på samma sätt. Att klubben är det viktigaste. Sen det där är individuellt val att spela i skolan också. Gick du i Partille? Ja. Ja, det är ju där Lisa gick då, så jag har hört samma historia där. Och även med han Per Broberg. Så Men det är ju på elit, då är det en elitkviding på elit. Alltså har man så här breddklubb då junior så då kanske skolan ska vara mer... Ja, det kan jag nog känna. Då. Det är närvaroplikt och de ska vara där. Ja. Och det kanske ärligt talat är en bättre träning för dem. Om de nu går på elitgymnasiet så utgår jag från att det är högre nivå på den träningen. Men jag tror att vi är för dåliga på att vila. Alltså om man tittar på generellt på hur
och sätta nya rekord. Så ett av de största områdena som har forskat fram, det är återhämtningen. Alltså vi måste bli bättre på att återhämta oss för att kunna liksom sätta rekord. Nu menar inte jag det att vi ska gå hem och vila oss i form, för det har jag aldrig, jag tror jag aldrig har ställt in en träning. Men jag tror att det är viktigt att vi tänker, och jag håller med dig där, att som tränare måste man leva nära spelarna, och i sånt fall som Lisa som vill träna så otroligt mycket, får man säga till, idag får du inte träna, eller man har en speciell träning för henne för att få vila lite, för man måste vila emellanåt. Tittar man... Ja. Vi pratar om 3-4 träningar i veckan. Jag vet inte om det blir 7 eller fel, eller om det blir inte alltså 2 pass i en och samma dag. Om det blir en pass varje dag. Jag tror inte man kan säga generellt sett att det är rätt eller fel, utan det har med individen och det har med upplägget att göra. Men jag vill uppmärksamma på det, för att om man tittar på den svenska modellen så tränar vi mest någonsin just i den här åldern när vi är juniorer. Tittar du utomlands så ser det annorlunda ut. De tränar mer tidigare i livet och mindre sen, om man säger så. Och vi tränar liksom mest i hela världen just i den här åldern. Och vad gör man mer när man är junior eller går i gymnasiet? Jag tänker det är en väldigt viktig ålder. Skolan börjar bli viktig, tar tid. Du utvecklas som individ, du måste ha tid rimligtvis med någon form av socialt liv. Det kan du ha inom din idrott förvisso, men liksom så. Ja, och så vidare. Det är många saker man ska hinna med. Så. Och det är ju bra för oss tränare att ha med oss det i alla fall. Så det är inte säkert att det bästa är att träna så himla mycket. Och framförallt så måste vi titta på individen. Vi måste på något sätt kunna prata med individen om deras situation. Men om jag skulle tycka det, så tror jag det är bättre, personligen tycker jag det är bättre att ha 2 pass en dag och få vila helt en annan. För kroppen får en hel återhämtning då. Så ser jag det. Jag säger inte att det är rätt, men så ser jag det när jag tittar på mina spelare. Att det tycker jag de har något bäst utav. Det som är bra med skolträningen, det är ju att den frigör tid på kvällen, kan man säga, för läxor, men också för ett socialt liv, tänker jag. Det är liksom, så det är väldigt bra egentligen för att träna dagtid. Men så fundera på hur det ser ut hos er. Har ni många i skolan? Kan ni hitta lösningar då där vissa är med på vissa pass och vissa inte? Liksom då? Och framförallt kanske prata med skolan, alltså prata med den som tränar dem och känna liksom, vad gör ni på era träningar? Hur tänker ni? Så att man vet att det liksom, att man de får hela paketet, att det inte bara blir 2 teknikträningar då samma dag, utan att vi kanske hjälper till och matchar det ihop för att få liksom det optimala förberedelsen för spelarna. En kort fråga där bara. Vad klubbens policy när det gäller mängden träning eller avstå från träningar med tanke på vad ni har pratat om nu, och det med att känna att man inte missar, eller att man, om man inte tränar får man inte vara med och spela match, är ju ett sånt där hett ämne. Finns det hur tillåtande är klubbarna i det här? Jag tänker att vi ska återkomma till den frågan när vi pratar om det här med behålla rätt. Liksom. För det handlar ju om att alla ska kunna vara med, vare sig man vill träna 4 dagar i veckan eller en. Men en sak som är helt klar, det är att ni genom er planering kan underlätta. För det är klart, det är ju så att om en spelare bara kommer på 2 av 4 pass så missar man ju någonting. Om man då bygger under en försäsong liksom vill träna på sin spelidé och så är vederbörande inte där, så lär de sig inte det. Så det är klart att det påverkar ju liksom hur laget lär sig att spela. Och då behöver ni göra en träningsplanering då, där ni kommer överens i så fall. Ja, ska du nog träna 2 pass i veckan, och då är väl då de 2 passen. Då kanske det är mer individuell färdighetsträning de passen. Medan de andra 2 du kommer på, då jobbar vi med våra spelidé som är viktigt för laget. Och då får du med dig dem, och då blir det en vettig helhet. Det är ju ett exempel där ni genom er planering helt enkelt kan möta olika önskningar. Den andra grejen jag vill prata om där, det är, jag skulle kalla det integration. Och det är ju att när man är junior så är i alla fall målsättningen för en del är ju så småningom att bli
bli senior och komma upp i seniorlaget. Och åtminstone förr så var det ju ofta ett väldigt stort kliv. Och förr var det ju det som var den stora selektionspunkten, eller det var då liksom, nej, du är inte tillräckligt bra för att vara med i A-laget, liksom, sluta då. Det var där man slutade i livet. Nu har det flyttats ner lite liksom, i ålder och så, men det är fortfarande så att det är ett ganska stort steg från junior till seniorfotboll. Ja, och hur kan man liksom jobba med det i sin träningsplanering? Ja, rimligtvis då så bör man ju liksom, man bör ju ha en integrationsprocess mot A-laget. Under perioder få börja att träna någon gång i veckan eller lite grann och så liksom, successivt träna mer. Liksom. Så det är inte så att man från en dag till en annan inte tränar alls och sen är man helt hållet med i seniortruppen. Då blir det sällan bra. Jag vet inte, har du något exempel där? Jag har alltid jobbat mycket med både som juniortränare och pushat mycket för att få upp spelare i A-truppen. Jag tycker det är viktigt. Det är ju ändå att jag har jobbat mer på elitnivå, så har det ju varit mitt jobb att få egentligen få upp. Det har ju inte varit att göra resultat så sätt, utan det resultatet är att få upp spelare i A-truppen. Så jag har jobbat väldigt mycket ihop med A-tränare. De bästa åren, nog säga upp i Örebro, i forward, gamla superettan då det var. Där träffades jag var A-tränare och juniortränare. Vi träffades varannan vecka och diskuterade spelare och satt alltså på fredagar en halvtimme och gick igenom bägge trupperna för att ha bra koll. Jag har försökt att föra in det i många klubbar, liksom att diskutera spelare, vilka kan vi flytta upp, vilka är mogna, även att juniortränarna får ge sin syn på A-spelarna. Jag tycker det är jättebra, för man blir lite blind själv ibland också. Men det är viktigt att få upp unga spelare, och man måste också seniortränarna måste våga ta upp ungdomarna. Det är jättelätt att säga att de inte är tillräckligt bra. Varför är de inte det? Så att det är viktigt att vara tillåtande där, tycker jag. Och som sagt, det är en lång process att lära sig bli seniorspelare. Det är mycket man ska lära sig där. Det tar ofta flera år, skulle jag vilja säga. Så liksom, man behöver ha en progressionsmodell där man jobbar tillsammans och där spelarna liksom, börjar med att träna kanske några gånger, kan rulla på olika spelare olika veckor och så vidare och så vidare. Liksom. Så. Jag tänker ofta har man ju ett B-lag. Och ett B-lag delas ju kanske ofta, man har en seniortrupp och en juniortrupp, och så i B-laget då så kanske halva laget kommer från seniorerna och halva från juniorerna. Det är ju inte ovanligt. Ja, hur ska man göra det? På vilket sätt spelar man i B-laget? Spelidé? Samma som A-laget? Ja, ofta är det så. Och då tänker jag, hur blir det för juniorspelarna då? Ja, det är klart, det är ju underlättare om juniorlaget och samma spelidé. Det blir ju lättare där och då i alla fall. Sen är det klart, i seniorlaget kanske det är tränaren som har hittat på hur vi ska spela. Medan i juniorlaget kanske vi följer föreningens utbildningsplan. Så det är inte alltid, det kan krocka också. Så men det är saker man behöver liksom... Så. Den här träningsplaneringen vi pratar om nu, den kanske man gör tillsammans lite, va? Så att det passar hyfsat. Ja, ett samarbete. Viktigt. För många gånger det ni får som problem är ju, det är inget problem att skicka upp dem. Oftast brukar man ju ha 2 rullande 2 veckors perioder och så vidare. Problemet blir när man får tillbaka dem. Nej, men A-lagstränaren sa så här. Det är ju det där klassiskt. Alltså. Och det gäller ju som ledare också att vara lite förberedd på det när man gör det. Liksom, vad är det som händer när de kommer tillbaka? För det tillhör ju en del av utvecklingen också. Faktiskt. Men då snackar du elit. Alltså om man går till en klubb... Ja, fast om man går till min klubb som jag är tränare. Har du väl skickat upp en kille i A-laget? Jag kommer aldrig se han igen. Har jag tur så kanske jag får låna in han till en match per säsong. Men frågan då, Joakim, är det rätt att det är på det sättet? Nej. Det alltså jag har jävla diskussioner med A-lagstränaren om det, för han tar ju alla bästa juniorer. Och det gör ju att mina juniorkillar får aldrig träna mot det bästa. Utan det är ungefär, det är vi som är kvar, oss skiter de i.
Och de hoppar över hela juniorstadiet och så är det många tjejsidan framförallt. Ja, men så är det ju. Absolut. Va? Och det handlar också mycket om status. Liksom där, va? Liksom, har du en gång hamnat dåligt så tycker du juniorlag är pest. Så det är jätteviktigt att behandla det på ett genomtänkt sätt för individen där. Liksom, hur de reagerar också. Och får Kalle prova det och så fort du gör det, då ska jag lämna. Då går jag till en elitklubbs U17 istället för att spela i division 5 seniorlaget och sådana grejer. Alltså det gäller vad spelarna vill vara fräcka och liksom så också. Ja, det är väl det svåraste att behålla de spelarna som man inte plockar upp. De är inte mogna för det. Nej. Men de är ju juniorer till de är 19. Men det finns väl inte en tjej som spelar juniorfotboll när hon är 19. Det är ju väldigt få som har tålamod. Eller de har ju inget tålamod. Nej, Antingen har man plockat upp dem i A-laget, vilket jag kan tycka är rätt. De är mogna där, för det är liksom den nivån vi har. Men att få det att vara lite halvsexigt och vara kvar till man är 19. Men om vi säger att vi kör den modellen då tänker jag, vad ställer det för krav på er seniorverksamhet? Hur ska ni tänka när ni planerar den då? Ja, då tänker jag att vi ska planera den som det vore en juniorverksamhet nästan. Det gör vi ju nästan. Ja, liksom det. Men då får man ju ta in det och då får man inte tänka liksom senior för mycket därför att de är ju fortfarande bara 16 till 19. De är fortfarande inne i sin utvecklingsfas. De är inte färdigväxta, bla bla va? Nej, så är det. Våran äldsta är väl 22. Så att, Men det är ju ofta det som är lite roligt också, för vi snackar bara om att vi tappar yngre hela tiden. Jag tycker det är fan många äldre som lägger av. För att någon som är där 25-30-årsåldern, den klarar inte av när det kommer upp en 17-åring som är bättre. Och då petar du den. Då får inte den som är, och det är det enda laget jag kan spela, medan den junior som är upplockad, den kan ju spela i allt. Och då känner den som är 25-30, vad fan ska jag hålla på och springa